Välkommen tillbaka till Mix. Idag ska jag ha en Ghost Chili Challenge med en god kamrat, så välkommen in. Och han ska få berätta sig kort om sig själv, så varsågod. Ja, hej. Mitt namn är Jakob Kronqvist. Och det här är Andreas, vad heter det, barndomskompis, vad heter det här. Jag tycker grönt mycket om chili, så att vad heter det här ska bli väldigt intressant. Nu har Jakob berättat kort om sig själv och nu ska vi börja med det här Ghost Chili Challenge, så nu ska vi få de här Ghost Chilina. Nam. Nå ja, jag har ju en som är mer, lite mer insatt i det här Ghost Chili, så han får berätta kort om det då. Ja, vad jag håller i min fingrar nu är en Ghost Chili. Och han är över 1 miljon Scoville. Och han är 10 gånger starkare än en jalapeno. Så han är ingenting att leka med, ska jag säga. Okej, okay, nåja, som sagt så har vi berättat kort lite om det här. Och nu får ni se hur som jag slutar då. Ja, inte senare mer. Vi börjar på bara då. Mm, det är starkt. Alltså jag var inte lika farlig som jag hade förväntat mig. Jag tänkte att jag skulle vara 5 gånger starkare. Alltså jag skojar lite, jag skulle vara mycket starkare än jag tänkte på, men... alltså... det går ju... Så jag var lite minst farlig då, jag tänkte att jag skulle vara stark. Men mitt och resten får det hela. Jag måste ha mjölk. Alltså jag bränner för fitta ur mig. Hur jävligt. Det var varmt. Ja, man börjar klicka igång. Det känns som jag är i helvete. Alltså jag inte känner någonting, men... Det enda känns att jag bränner i högre öra, men inte vänster. Det brände mitt högra öre, men inte vänstra då. Alltså, finns bättre av mig. Det var inte bättre. Va? Det var inte bättre. Alltså, det var bättre för mig i alla fall. Jag började andas i. Bättre inte i ögonen. Nej, jag gjorde det. Det är en snorre börjar rinna, fy fan, kan jag få papperbitt och nu har jag jävla fått öra dig. Ja. Det är det värsta bilden vad jag vet. Ja. Ja. Det var inte så farligt som jag tänkte skulle. Men de säger att det är värst för sån. Så får man hiccups. Och heter man får hiccups som en starka kommer upp igen och nu händer. Så det. Jag tror jag var okay. Chill. Man ska ta över att reagera för då var det fan heller. Jag finns nog rysk blod i igen som har då nog är mesta. Toffe, jag har runt i magen. Aj.
Har du ont i magen? Nej. Jag har jätteont i magen. Men oskoj, det kändes precis som att man skulle ha varit... Du tog inte ens hela då, eller? Ja, okej, okay, nåja. Som sagt så såg ni vår reaktion ungefär. Och ena tog hela och ena tog lite mindre av det här, men det är okej. Okay. För det är ganska så starkt, va? Men fortfarande bränner det i runt röda tänkte jag säga. En kopp bränner i röda, så du vet oss. I munnen bränner det fortfarande lite så det smått och gott. Men som sagt så kan jag säga att det här... Test inte här om inte mentalt förberedd. För du måste verkligen, kan jag säga det, vara mentalt förberedd för det. Annars så kommer det vara 5 gånger värre än vad man tror. Så... Jag tror på. Alltså därför dricker man aldrig lättmjölk, för det är ju... Alltså laktosfri mjölk är mycket bättre än lättmjölk, tycker jag. Fossen, hur skulle du beskriva styrkan? Det var väldigt plågsamt. Och hett om öronen. Men det var i högre ögon. Ja, Jakob, vill du beskriva dina känslor? Hur det kändes för dig? Som en vajter race och fram och tillbaks till helvete. Jag säger bara här. Ja, okej. Okay. Nå ja, det var kort och enkelt. Ja. Ja, skål. Skål. Och tack för mig och syns nästa gång.